Finns det rådjur i baracken? Finns det smådjur? Och min bäste kompis Tage, han har en liten fickhimmel i sin mage. Så honom ska de operera. Nej, nu vet jag inget mera. Kram och kyss och hjärtligt tack sen. För nu ska vi ut och bränna grannbaracken. Så vi kan bjuda på en fest.